Nu kommer jag räkna division av två bråk. Jag kommer även visa vad invertering betyder. Sedan kommer jag räkna tal som jag hade i förra filmen med invertering och se att vi kan räkna på ett annat sätt. Och i slutet kommer jag bevisa vad invertering är, att vi kan göra det. Då ska jag visa här att vi har 3 genom 4 delat på 1 genom 4. Först skriver jag om det. Sedan så använder jag den här formeln. Står även där borta. Då tar jag 3 genom 4 gånger 4 genom 1. Då växlar jag dem. Inverterar jag dem. Man kan tänka att man vänder upp och ner kan man tänka. Jag visar det senare också. Så då blir det att 3 gånger 4 är 12. 4 gånger 1 är 4. Och sen blir det, förkortar vi lite här med 4. För nästa uppgift. Få genom 5. Dela på 3 genom 4. Först skriver jag om det på det här sättet. Sedan så räknar jag på här. 2 genom 5, det var ju som stod där uppe i den översta täljaren där. Gångerna så vi multiplicerar med, och sen så vänder vi på det, 4 genom 3. Det blir 8, 15 delar. Nu ska jag räkna de här uppgifterna jag gjorde i min förra film. Då hade vi heltal i täljaren. Vi kan faktiskt räkna detta med invertering. Och då hade vi 2 genom 1/3. 2 är ju lika mycket som 2 hela. Och sedan så växlar jag här. Då blir det 2 gånger 3 är 6. 1 gånger 1 är 1. 6. Detta fick jag också i det förra fallet. Då hade vi nästa uppgift. Det var en hel genom en halv. Vi kan lösa detta med invertering också. Och då så är det ju så att en hel är lika med 1 genom 1. Gånger, och så vänder vi på det, 2 genom 1. Detta blir 2. Så att nu löste jag det här division av heltal med bråk med invertering. När man gör invertering så får man alltid rätt. Nackdelen är att man kanske inte förstår vad man gör. Nu ska jag även lösa de här uppgifterna med heltal i nämnaren. Och vi hade då 6 femtedelar delat på 3. Ja, då skriver vi om detta. 6 femtedelar delat på 3 hela. Sedan så kör vi det här med invertering. Vi gör så här, 6 femtedelar, det var det översta. Gånger invertering av det understa. Och 6 gånger 1 är 6. 5 gånger 3 är 15. 6 femtondelar. Sedan förkortar vi lite här. Vi delar med 3. Då går vi 2 femtedelar. Och vi hade den sista uppgiften. Det var den här vi hade. Vi hade även den sista uppgiften. Det var en tredjedel delad på 4. Och detta kan man lösa med invertering också. Då skriver vi om det här. En tredjedel genom 4 är lika med en tredjedel och sen 4 hela. En tredjedel genom 4 hela är lika med en tredjedel. Det var det här. Gånger 1 genom 4. Alltså vi inverterar den där. Den som är här nere. Den. Vänder på det. 1 gånger 1 är 1. 3 gånger 4 är 12. En tolftedel. Invertera var ju det att man vänder upp och ner. Och när man vänder upp och ner så är det inversen. För om vi tittar här. Om vi tar 3 fjärdedelar gånger 4 tredjedelar så blir det 1. Så när vi inverterar, det vi ska lära oss då är att om vi har en halv, om då vänder vi bara på den så, blir 2 genom 1. 5 sjättedelar blir 6 genom 5. Så att invertera, vi vänder på täljare och nämnare. Nu ska jag göra ett litet bevis för det med invertering i bråkräkning. Jag tar ett exempel, 1, 2, 3, 4. Alltså en halv genom 3 fjärdedelar. Och då var det så att vi hade en halv, det var där, 1 genom 2, gånger inversen där. Alltså vi inverterar 3 genom 4. Och då får vi 1 gånger 4 är 4, 2 gånger 3 är 6. Sen förkortar vi lite här. Vi dividerar med 2. Vi ska kolla lite vad vi gör här. Vi kan tänka så här. Att om vi har 1 genom 2 delat på 3 genom 4. Sen så tar vi multiplicera upp och nere med 4 genom 3. Och om vi bara tittar här nu då. Så det är så här att om vi har ett tal och delar med samma tal så blir det 1. Alltså 5 genom 5 är 1.
Så tar vi 4 genom 3 delat på 4 genom 3 så är det ju 1. Så vi egentligen multiplicerar med 1 här. Och sen så kommer en väldigt fiffig sak. Då är det så här. Här nere. Detta blir 1. För om jag tar ut varandra. Vi förkortar och så. Så detta blir 1. Och då skriver vi om. Sen då. Ett tal genom 1 är ju talet där uppe. Då blir det en halv gånger 4 genom 3. Vi skulle kunna skriva detta med bokstäver också. Då blir det så här. A genom B delar på C genom D. Och så multiplicerar vi med inversen. Alltså vi inverterar den här nämnaren där nere. Upp och nere. Och så. Och då blev detta 1 sen. Då fick vi kvar det som står där uppe bara.